Resultat lopp 1 här segrar nummer 13 Goldas Love och Andreas Lövdahl på segertiden är 16,9. På andra plats nummer 3 Laferna Half, Lars Högström och 3 nummer 2 OM Joffrey, Kent Knutsson ordningsföljd mål 13-3-2. Goldas Love är uppförd av Tal Aktiebolag. BM Trott i Frankrike äger, Johan Leon tränar och i sulken Andreas Lövdahl. Goldas Love vinner lopp 1. Johan Leijon Jägersro tränar och körd av Andreas Lövdahl. Grattis! Tack så mycket! Gör det inte ofta du är på Kalmar? Nej, det är det verkligen inte. Och då kunde du inte börja bättre? Nej, precis. Tänkte jag sätta standarden direkt. Vad tyckte du om Goldas Love? Det såg fint ut i uppvärmningen. Ja, det kändes väldigt bra. Hon värmde fint och det är klart det är svårt att säga unga eller orutinerade hästar hur de kan prestera sig, men det kändes bra på förhand i alla fall. Vad kände du sen i loppet? Ja, men det var väl gick väl lite på fel från start och fick ta lite lugnt och sen att de kunde hitta rytmen och så. Och, ja, så var det nästan bara att flytta med. Vad säger du om upploppet ner? Ja, det bet väldigt bra. Hon svarade, det var ju ändå en bit fram där i sista sväng och det kändes som att jag skulle få en bra framskjuten placering, men det bet väldigt bra sen över upploppet och ja, det var kul att vi hann dit. Vilka av de andra du kör har du störst förhoppningar på? Ty Swagger känns ju hetast på förhand, men nu fick ju han bricka 12 så att det är väldigt svårt, 1600 och så, så att jag tror det blir svårt att vinna dem mer. Grattis till det. Tack. Vi tar emot segerdefileringen i lopp 1, Goldas Love nummer 13 tillsammans med Andreas Lövdahl. Resultatlopp 1 här segrar nummer 13 Goldas Love på tid.